troep een man meer. Oh, zo ja. Nu is het mycket bättre. Ja, som jag brukar säga, en god avföring är den bästa huvudkudden. Då har vi Sofia, min kära lilla flicka. Du ser salig ut, Sofia. Är så skönhet, vilken sylfin. Visst är du en sann kopia av din mor. En gång i svunnen tid. Dina rådjursögon tindra. Jag är sjuk, men något som lindrar är en lycklig dotters milda sorg. Kärlekslågan finns här inne och i magen antifebrin. Har ni inte något sinne för något annat än er medicin? Min äldsta dotter Sofia Elvira Krank, vill du gifta dig?